Gustavsgatan. Torget hette då Gustav Adolfs torg. Det var efter dåvarande kungen Gustav den fjärde Adolf. Sen reser man en staty där över Karl den tionde som gjorde Uddevallaborna och bohuslänningarna svenska. Då kunde ju inte torget heta Gustav Adolfs torg längre, utan det hette Kungstorget. Dessutom så hade ju man Gustav den fjärde Adolf hamnat av. Så det var inget hedrande att ha ett torg som där hans.